6260 eller 6287. F av x, skriver där, är lika med 400 dividerat med x upphöjt till 2. Och x ska vara större än 0. Okej. Beräkna f av 5. Så har vi a då. F av 5. Det betyder vi har 400 dividerat med 5 upphöjt till 2. Så har vi 400 dividerat med 25. Så har vi 4 multiplicerat med 100 dividerat med 25. Då har vi 4 multiplicerat med 4. Därför att den här är 4. Så har vi 16. B. Beräkna f av 2 minus f av 1. Så f av 2 först. Så har vi 400 dividerat med 2 upphöjt till 2. Så har vi 400 dividerat med 4. Så har vi 100. F av 1. 400 dividerat med 1 upphöjt till 2 är lika med 400. Så har vi f av 2, subtraherar med f av 1. Då har vi 400, subtraherar med 100. Då har vi negativ, nej, f av 2, det är tvärtom. Jag såg nu sist bara. Det ska vara 100, subtraherar med 400. Så har vi negativ 300 som jag skulle svara. Från början. C. Lös ekvationen f av x är lika med. F av x är lika med 25. Det vill säga 400 dividerat med x upphöjt till 2 är lika med 25. Multiplicerar vi båda led med x upphöjt till 2. Det är ekvationens lösning igen. Så har vi 400 är lika med 25. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Dividerat med 25. Dividerar med 25. Så har vi 16 där. Därför att vi har räknat här redan. Ja. Här. 400 dividerar med 25. Där. Har vi räknat till 16. X upp till 2. Så har vi. X måste vara 4.